En av de bästa i det här gebitet är norrmannen Terje Ski. Han kör en Peugeot 205 Turbo Evolution 2. Den är unik. All justering av motorn, bensin och luft sker via en dator. Här är det premiär med en ny värstingmotor som har 670 hästkrafter och gör 0-100 meter på 2,35 sekunder. Det finns bara 6 såna här bilar i världen och den kostar 4 miljoner kronor. Den totala kontrasten ser vi här. I samma klass åker nämligen dalmasen Ingvar Fredriksson som förresten fyller 60 år i november. Han åker en Volvo 242 Turbo, 270 hästkrafter och prisklassen på den här bilen är 35 000 kronor. Ingvar kör rallycross i Sverige på sommaren och bor i USA vinterhalvåret. Jag har åkt lite rally där. Det har gått jättebra. Jag åkte kaliforniska mästerskap i rally och för 2 år sedan då låg jag trea i mästerskap efter 3 tävlingar. Jag slutade som 12 efter 9 tävlingar, men jag åkte bara 3. De andra åkte 9, så att de åker inte bra egentligen. Men någon pensionering kommer det inte handla om för din del? Nej, inte än. Det dröjer nog länge skulle jag tänka. Är det här modellen för Per Eklund nu? Nej, det är mest ett inhopp nu, men jag får se hur det går. Normalt så är det rally som gäller. Ja, det är det. Men när jag åker back och ska jag åka med den här bilen. Så tänkte jag prova när det är. EM så är det roligt att prova. Är det skoj? Ja, det är det. Det är riktigt skoj. Det är det. Fast det är ju mycket teknik med det här. Det är de som bara håller på med att de har ju alltid lite tjuvtricks. Det tar väl lite tid att lära sig det här. Får se slutet på dagen. Ja, det fick vi sannoliken se. Per Eklund från Arvika var den positivaste svenska överraskningen idag i den stora klassen. Här tar han ledningen i B-finalen och norrmannen Thor Holm är tvåa. På tredje varvet så hände det här. Fortfarande Eklund före Thor Holm. Holm kör på Eklund, stopp för Holm och därefter defilerade Per i mål och kvalificerade sig därmed för A-final. I A-finalen tog Matti Alamäki Finland ledningen och behöll den sen ända in i mål. Alamäki leder nu EM på 35 poäng. Norrmännen Kjetil Bolsenet tvåa och Terje Ski trea. Per Eklund i en något sliten bil blev sexa och fick 11 EM-poäng, är nu 10 efter 2 EM-deltävlingar. I division 1 är Kenneth Hansen Göten är regerande Europamästare, men han körde bort sig. Det är bara 10 idag och ligger sexa i EM-tabellen på 20 poäng. Bäst gick det för den här svensken, Bengt Ekström från Hedemora. Bengt som vann första EM-deltävlingen i Österrike tar starten. Tvåa, Steinar Göranli, Norge. Trea, Björn Skogstad, också han från Norge. Och redan på första varvet så får vi se någonting riktigt fräckt. Steinar Göranli går förbi Ekström på insidan och norrmannen behåller ledningen ända in i mål. Ekström blir tvåa. Ekström Göranli toppar nu EM tillsammans med 37 poäng. Här har vi finishen. Göran Li etta, Ekström 2. Norska flaggan på Svampabanan i Tomelilla. Och då kan väl herrarna få kosta på sig att spruta lite skumpa på varandra. Trean Eivind Oppland, också han från Norge, vill dela med sig lite extra mycket av sin skumpa. Thank you.